Hermann Broch är en österrikisk författare vars ryktbarhet i huvudsak vilar på två romaner, Sömngångare och Vergil i död. I Sömngångare skildras hur 1800-talets värderingsvärld går under och 1900-talets bryter in. Romanens tre delar utspelas 1888, 1903 respektive 1918. Den segrande moderniteten kännetecknas av sin platthet, sin krasshet och sin fulhet. Vergil i död är å sin sida ett epitafium över själva litteraturen. Richard Schwartz, som under decennier var Svenska Dagbladets öst- och centraleuropakorrespondent, samtalar med Peter Luthersson. Richard, Hermann Broch blev författare relativt sent. Ja, jag tror att han var väl nästan 40 år gammal när han tog itu med Die Schlafwandler. Och han hade ett förflutet egentligen efter... Hans pappa hade ett textilföretag och han utbildade sig till någon sån där textilingenjör och skulle ta över firman, och sen vid någon viss tidpunkt så säljer han den och blir författare istället. Ja, pappan var en liten obemärkt person av judiskt ursprung, jag tror från Mähren i dåvarande Habsburgska monarkin, som lyckades och blev oändligt rik på den här textilfabriken huvudsakligen i Teesdorf, alldeles utanför Wien. Och där Hermann Broch ledde den där under rätt många år. Och fram till slutet på 20-talet någon gång. Ja, han säljer den 27. Gör sig fri som en munk, befriar han sig från allt världsligt och framförallt då den här fabriken, för att helt ägna sig åt sitt författarskap med inte med familjens godkännande naturligtvis. Ja, han var gift, men de skilde sig någon gång då. Ja, de skiljer sig ganska tidigt också. Bara för att ta ett par sådana där biografiska saker. Han konverterade till katolicism redan före första världskriget. Ja, när vet jag inte. Jag undrar om det inte har med hans äktenskap att göra. Det sammanhänger med hans äktenskap. Och sedan... efter Anschluss så är han en mycket kort period gripen för innehav av olämplig litteratur. Han arresteras i Alt-Aussee, denna berömda sommarturistort i den gamla monarkin. Ja. Och det chockerar honom så till den grad att han... bestämmer sig för att emigrera till Amerika. Och det gör han också. Och sedan han. Lever han resten av sitt liv i Amerika. Ja. Då har vi liksom klarat av, vad ska jag säga, omständigheterna kring författarskapet. Hela hans liv. Ja. Och jag vet att du protesterade när vi växlade några ord om det innan, att det är två stora verk som dominerar hans författarskap. Och det ena har du redan nämnt. Sömngångare heter det väl på svenska. På svenska ja. Och det andra är väl då Vergil i död. Jag tror att det är det enda som finns på svenska. Det tror jag också, och inte bara tror, utan jag kollade på KB's Libris. Det är det enda, i alla fall enda hela verken som finns på svenska. Det är lite trist naturligtvis, för att det finns en hel del där som skulle vara värt att översätta. Die Schuldlosen, som är en, han kallar det roman, det kan man ju... polemisera kring, men som jag tror det är 11 stycken noveller skulle jag beskriva det som är sammanförda under ett och samma tema. Det handlar egentligen om hur nazismen uppstår på olika märkvärdiga vägar hos människor i olika miljöer som betraktar sig
själva naturligtvis, det är deras självbild att de inte har någon skuld, eller kanske bättre på svenska, ansvar för detta. Den skulle kunna översättas, eller Hoffmannsthal und seine Zeit, som ju är en sorts teoretisk, mer essayistisk pandang till sömngångare. Om världernas förfall egentligen. Och som man skriver långt senare i Amerika. Ja. Medan sömngångare är hans första verk då. Eller första större verk i alla fall. Ett av problemen, och det som ju rent praktiskt var ett problem för honom också, var att hans verk är för det första väldigt stort och oöverskådligt, och där de olika böckerna då inte är klart och entydigt avskilda från varandra och befinner sig i ständig omskrivning. Han är ju en av dessa författare som aldrig blir färdig med vad han har gjort. Utan det påverkar ju också den enskilda boken ofta, för han rör ju sig mellan genrer i den enskilda boken också. Om man tar tredje delen av Sömngångare så finns det ju ett antal essäer insprängda, ja, i den under rubriken, eller den återkommande rubriken, Världernas sönderfall. Ja, och så faller det som han kallar en roman i tre delar. Där kan man också verkligen fråga sig om det är en meningsfull beskrivning. Men där faller också i den sista delen romanen som sådan i tu och, ja, löses upp på något sätt. Och just allt det där har gjort att man har velat karaktärisera honom som en modernistisk diktare och så. Men det är han. På ett sätt, han är åtminstone en modern diktare. Han skapar en ny berättarteknik i viss utsträckning, eller ett nytt sätt att se på vad en roman är eller kan vara. Det präglar ju ännu mer den där Vergili död och så. Men han är också en författare som, åtminstone som jag ser det, är väldigt upptagen och koncentrerad på den gamla världens död och den nya världens födelse. Och det är att förstå vad som händer. Den där Hoffmannsthal und seine Zeit, den har en undertitel som är någonting om europeiska medvetandets förändring eller någonting sådant, 1860 till 1920. Och på något sätt vad som hände den där perioden 1860 till 1920, är det inte om det som allting egentligen kretsar? Jo, det tycker jag. Eller det är riktigt. Men jag tycker fortfarande att man bör betona hans modernism. Alltså där, om du tar en någorlunda samtida författare som Marcel Proust, à la recherche du temps perdu, så är det en magnifik, en lysande romansvit, men som ju klart är tillbakablickande, försöker hålla fast en tid som har flytt. Som flytt, ja. Och i den meningen är han ju en modernist, därför att han är intresserad av vad som håller på att hända och vad som kan tänkas vara resultatet av detta i morgon. Han skildrar det moderna samhället, det moderna, ja, dess inbrott. Dess inbrott, in statu nascendi, i det ögonblick det håller på att födas. Och där är han modern. Och det är lustigt också att James Joyce, som är en författare som han på många sätt beundrar, betraktar han slutgiltigt dock som tillhörande något gammalt och förgånget, eftersom det finns för mycket psykologi i Ulysses. Och det är någonting som han menar inte hör den så att säga nya tiden till. Och där är hela den centraleuropeiska modernismen, det är där egentligen den nya
den nya romanen föds, är av samma uppfattning. Kafka är ju också emot, finns ingen psykologi hos Kafka och heller inte egentligen hos Musil, om vi tar två exempel. Nej, gestalterna är ju, den heter ju sömngångar. Ja. Och det betyder ju lite att man på något sätt färdas i tiden som dikterar villkoren för det individuella. Utan att förstå utan den. Utan att man förstår den, ja. Sömngångar är tre delar som man själv gör med 15 års mellanrum. Den första utspelas 1888, den andra 1903 och den tredje 1918. I den första är ju mycket att man ser den gamla världen dö. Den lever ju kvar i en enskild individ fortfarande 1918, samma som den första romanen handlar om förvisso. Men den här Joachim von Passenau. Men den första delen är ju någon slags Theodor Fontane-pastisch. Ja, så kan man säga. Ja, ja, det tycker jag. Och en värld som fortfarande är någorlunda i ordning. Alltså Gud är inte riktigt död ännu. Och där, hos den där familjen som står i centrum, inte alls död. Inte alls död, nej. De är ju, inte det minsta. De försöker ju klamra sig till någonting som är dött utan att de själva förstår det. Ja. Och ramen där kan man säga att den här Joachim von Passenau, han är son till en godsägare långt borta i öster. Äldsta sonen ska ta över godset. Det här Joachim är andra sonen, alltså blir han militär. Och han befinner sig i Berlin. Äldsta sonen dör och då uppstår en kärlekshistoria. Han är förälskad i en kvinna, men för att rädda ekonomin på godset måste han gifta sig med en annan. Ett mycket fontaniskt tema. Ja, pengar är ju också någonting vulgärt som bryter sig in i den gamla ordnade tiden och fördärvar den. Ja. Uniformen, det är viktigt att Passenau är löjtnant, tror jag. Alltså denna, ja, det är en väldigt första delen. I första delen, ja. Mm. I denna uniform, alltså denna form som gör oss alla lika, som är skulle kunna läsa som ett desperat försök att hålla ihop någonting som redan befinner sig i upplösning. Det är rätt viktigt också när han tar av sig den här uniformen i en mycket vacker scen. Det blir också en sorts symbol för allt som befinner sig i förfall och upplösning, och sen finns ingenting kvar. Nej, det kan man säga, men fortfarande i den tredje delen som utspelas 1918 så är han ju på något sätt trogen det där med ära och heder. Och då är han statskommandant i någon liten ort. Ja. Och det är kriget tar slut och det blir de här revoltförsök och upprorsförsök och så. Men han är då redan en total bifigur. Han är en bifigur och så är det ju, det är olika huvudpersoner i de olika delarna, men han är en bifigur, men han är på något sätt, han är sig lik och han är sina värderingar trogen, och Gud är fortfarande inte död utan han hoppas på en gudsstat och sådant där. Samtidigt som han då, det som har varit hans andra trygga punkt, uniformen, militarismen, allt det där är förstört, för första världskriget det är bara en massa giftgas och likhögar och smuts och ingen gentlemannamässighet och inga fina parader och sådär, så att allting som det representerade av positiva värden för honom, det är bortsopat. Den intressantaste delen tycker jag nog i den här romantrilogin. Det är den andra. Ja, en romantrilogi som heller inte riktigt hänger ihop. Men är väl den andra som handlar om Esch. Men där är man då i en värld där inte ens de här korsetterna i typ av kyrkan och gudstjänst och heder och uniform finns kvar att hålla sig till. Här är allting i upplösning redan. Och, den kallas då Esch eller anarkin. Anarkin, ja. Och anarkin, om jag förstår
Brochrätt består egentligen i ett tillstånd där de gamla värdena inte längre gäller och där man är på desperat jakt efter någonting nytt att hålla sig till, efter i sökande efter några nya värden. Och alla de värden som Esch verkligen engagerar sig för blir då lätt patetiska, för att det som ersätter gudstjänsten blir då några sorts esoteriska läror eller några dietföreskrifter och liknande saker. Det blir alltså det är starkt satiriserat utav Broch, hur allting har blivit parodiskt. Inslaget av satir och ironi är ju överhuvudtaget stort i de där böckerna, men jag håller med om, jag tycker nog också att den där Esch-delen är den bästa. Den utspelas då 1903, men en komponent i den det är ju också att man bevittnar en uppbyggnad av hat. Ja, det är riktigt. Ett hat som sen, vad ska vi säga, löses ut i frustration. Hos honom själv, Esch, så utgår det ju från att han får sparken på några ställen och så börjar han hata fabriksägare eller arbetsgivare och myndigheter, överheten helt enkelt, och borgerligheten. Och sen passar han på också att börja hata judarna och de homosexuella och det här hatet finns ju också runt omkring honom, samtidigt som han vill hitta nya värden. Han vill vara idealist och han hittar ett par personer som han på något sätt vill rädda. Dels en socialistisk invalid som hamnar i fängelse och dels en kvinna som... Var finns en uppgift för mig? Ja, ja, just det. Precis. Men det där tycker jag är utomordentligt intressant, därför att de här världens förfall och upplösning av det hierarkiska, det välordnade, som ju är Brochs huvudtema, handlar ju också väldigt mycket om social formatering. Alltså, jag kan inte låta bli i samband med Esch att tänka på Adolf Hitler, som är en illustration egentligen till Esch. Då en ung man som inte har något hem, fadern dör mycket tidigt, mamman finns där lite i bakgrunden, som inte längre går i kyrkan, som slutar skolan så fort han kan, som aldrig får ett riktigt jobb, som inte deltar i något föreningsliv annat än står på ståplats på operan i Linz och lyssnar på Wagner. Och som sen, när han ska börja studera, blir kuggad och kastas ut. Alltså en människa som inte är inbunden i några sociala sammanhang och som inte får något, söker utlopp för sin energi. I Hitlers fall blir det ju kriget, där han drar på sig en uniform och hamnar i detta. Får delaktighet. För Esch del handlar det ju mycket om att han har ju liksom en dröm om hur han ska kunna bli delaktig. Det är genom att flytta till Amerika. Ja, Amerika som den stora visionen. Det är ju ganska lustigt, därför att i den första delen, alltså i Paseno, där står Amerika för en plats där man dumpar odåger. Alltså det säger Joakim von Paseno ju, att det är de misslyckade de där som man vill bli av med, och de ansamlas i Amerika. Det är för övrigt precis samma sak som händer i Franz Kafkas Amerika-roman, Karl Rossmann, som då har haft en affär med någon husa eller jungfru i hemmet. Han blir också skickad till Amerika såsom, så att säga, någon som har skandaliserat sig och familjen i Europa, och då dumpar sig i Amerika. Men sen blir Amerika mera en utopi, en där man kan få delaktighet och kanske till och med skapa sig en förmögenhet också.
I tredje delen så blir Esch så småningom mördad. Av en desertör som lägger beslag på den tidning som Esch då har startat och äger och driver. Den tredje delen är ju verkligen en sorts nollpunkt. Där finns inga värden längre alls kvar. Utan de har försvunnit med kriget, definitivt. Och den har då, om anarkin var den där ordet som fanns i titeln på andra delen. Den första är romantik, som är ordet som finns i titeln. Den tredje så är det saklighet. Och saklighet i detta, det måste man se som något mycket ironiskt. Att det är det råa egenintresset och en platt materialism som är saklighet. Det är den rationella världen driven till sin spets utan något förhållande längre till det löst fullkomligt från det irrationella. Det var ju också ett av de stora temata som Bloch behandlade och såg som symptomatiskt för världernas förfall, just upplösningen mellan boskillnaden mellan rationalitet och irrationalitet och irrationalitetens avskaffande. Nederlag. Ja. Sen då när han blir gripen så börjar han att skriva på någonting som ska vara egentligen, tror jag, från början tänkt som någonting lite kort. Som ska förklara varför man egentligen inte kan ägna sig åt litteratur. Du talar om Bloch nu. Ja, jag pratar om Bloch nu. Och då uppstår ur detta sen i Amerika, det som blir hans sista stora verk. Och hans största verk, Vergili död. Jag tycker nog också omgångar på ett sätt. Ja. Och du tycker kanske Hoffmannsthal-boken är det bästa. Men Die Schuldlosen tycker jag nog är den bästa. Ja, det är det bästa. Ja, det antydde du i början där. Men Vergili död är väl det verk som ändå ges ut på nytt. Lite. Det är ju ett väldigt svårläst verk. Ges det ut på nytt? Ja. Jag trodde att Bloch egentligen, och redan på sin tid, var en författarnas författare. Alla berömda kollegor beundrade honom ju. Ilias Canetti, Robert Musil, T.S. Eliot. De här böckerna, båda de här två stora, alltså Sömngångarna och Vergili död, kommer ju, vilket är rätt anmärkningsvärt, nästan samtidigt på engelska. Vergili död kom först på engelska och sen på tyska. Vilket ju är rätt anmärkningsvärt, Vergili död, kan vi säga, det är ju en bok som är, vad är den, 500 sidor eller någonting sånt där. Och som utspelas de sista dygnen av den romerske diktaren Vergilius. Är det inte bara det sista dygnet? Ja, det är alltså, han anländer på fartyg till Brindisi från Aten, och på ett annat fartyg kommer Augustus, sen kejsaren, sen bärs Vergilius upp ifrån hamnen till ett övernattningsrum där han tillbringar en i stort sett sömnlös natt. Ja, han drömmer lite framåt morgonen och sådär. Sen får han vissa besök. Framförallt kommer då Augustus, och så har de ett samtal, och sen kommer det ytterligare några vänner eller kollegor som pratar med honom, och sen försvinner han in i en slags väg av hallucinatorisk väg som slutar med hans död. Ja, det är kanske bara ett dygn egentligen. Det är ankomsten och så natten och så nästa dag. Jag måste säga, jag har alltid haft, jag tror jag har läst den två gånger, men varje gång haft stora problem att ta mig igenom denna bok.
Broch måste ha haft en hel del tvivel själv. Det finns ett berömt brev där han talar om det, talar om Vergili död som en enda stor ordsallad. Och det tycker jag är en... Det börjar bevisa att diktare väldigt ofta har dåligt omdöme vad gäller egna verk. Ja, eller mycket bra. Nej, mycket dåligt. Mycket dåligt, okej. Hela den där relationen, när han bärs upp ifrån hamnen och till sitt övernattningsrum, så bärs han upp genom någon slags mänskligt totalt elände som råder i de här hamnkvarteren. Det är fattiga och trasiga människor som uppför sig vulgärt på olika sätt och skriker vulgära saker. Och han tänker hela tiden på sitt stora epos som han har i en koffert med sig, Eniden, och så hans misstro emot vad han själv har skrivit bara växer, att det här är ju romarna och jag har gjort dem till ädla idealistiska världserövrare i mitt verk, jag måste bränna det. Jo. Men Augustus vill ju inte ha det bränt, och så uppstår en sån här dialog mellan diktare och härskare, ungefär som när Ezra Pound träffar Mussolini eller när Hamsun träffar Hitler eller så. Utomordentligt förenklat så handlar väl Vergili död om det är ett bokslut över litteratur, över livet och livets mening och det kreativa verkets betydelse i ett sådant sammanhang. Jag tycker fortfarande det är en utomordentligt intressant bok och det finns vackra enskildheter, men jag tycker att det hela är mycket, mycket bättre konstnärligt gestaltat. Samma grundläggande problematik hos till exempel Ernest Hemingway, Den gamle och havet. Där har det fått en överlägsen konstnärlig form, måste jag säga. Jo, om man ser det som att det är en roman som handlar om livet. Jo, men det gör det ju. Men jag uppfattar Vergili död som en roman om litteraturen och litteraturens hjälplöshet i en viss situation. Vergilius jämför sig där med Homeros och så här. Ja, men Homeros han levde bland gudarna och han kunde ge dem röst och så, men ja, allting blev bara förfalskat. Och det här som man kallar någonting världsmångfald eller Müller vad det är, det tränger aldrig in i hans verk. Och därför blir det förljuget, falskt. Och det är på något sätt litteraturen som inte längre kan beskriva världen sådan den är. Och jag uppfattar det som ett verk om egentligen hans egen belägenhet. Fast han låter det utspelas 2000 år tidigare. Han har naturligtvis som Broch ägnat hela sitt liv åt konsten, åt att skriva. Frågan är då, den grundläggande frågan är, var detta meningsfullt? Är detta vad mitt liv skulle ha använts till? Kan konsten utsäga någonting väsentligt om detta liv? Och alla hans då tvivel som dyker upp i det här sammanhanget. Det är väl det han handlar om. Det är väl det hela handlar om, och där är väl egentligen tror jag Brochs slutsats mycket pessimistisk. Den är väldigt pessimistisk också i det avseendet att Augustus lägger ju beslag på manuskriptet och det blir han som segrar, så att han inte ens kontroll över sitt eget verk. Och det påminner mig om den amerikanske författaren William Gass som på 80-talet reste omkring och höll föreläsningar runt om i världen om att alla författare borde sluta skriva böcker, därför att böckerna kunde inte kommunicera på ett meningsfullt sätt längre. Det enda de kunde användas till, det var tuggummi-reklam. Och nu kommer vi inte längre, Rickard. Vår tid är ute. Vår tid är ute. Aha, så var det på. Ja, men vad bra. När det började bli intressant. Ja. Kaffe.